Välkomna in i studion! Idag har jag med mig en gäst. Ingen mindre än Marcus Hernhag, författare och skribent. Välkommen! Tackar. Och vi ska prata om 4%-regeln för att bli ekonomisk fri. Det här låter lite spännande. Vad, berätta gärna för mig, vad är 4%-regeln? Det är en teoretisk regel som säger att du med stor sannolikhet kan leva på ditt kapital om du tar endast 4% procent av kapitalet varje år. Det här bygger på ett par olika studier från 90-talet och man testade fram och tillbaka rätt mycket med olika tillgångsallokeringar mellan räntor och aktier. Och mm. I nästan alla scenarion tar man 4 kapitalet kommer att räcka i minst 30 år då. Just det, och det man behöver göra då är att räkna baklänges. Om jag nu ska ta 4 av mitt kapital och det ska motsvara de kostnaderna jag har per år. Hur mycket totalt kapital behöver jag? Det är väl egentligen lite vad den säger. Ja, du behöver 25 här i sparat kapital. Så kan man ta 4 om året i princip. Just det. Avkastningen, beroende på vad du har för portfölj, får du 8 från aktier eller 4, 5, 6 procent för lite räntor och aktier Ja, det borde räcka. Om det tar du 4 om året så med stor sannolikhet räcker pengarna även om man bör kanske ha en eh, viss likviditet i, i reserv om börsen rasar precis efter att man har börjat leva på kapitalet. Just det. Men 25 års budgetar, det är den man behöver ha med sig. Hur gör du själv? För du skriver ju väldigt mycket om just ekonomisk frihet. Har du själv en 4 %-regel som du förhåller dig till? Både jag och nej. Jag satte väl upp en ungefärlig månadsbudget och gångar med 12 och sen vill jag ha utdelningar som täcker den efter skatt, efter räntekostnader. Och det... Ja. Det visade sig vara väldigt lika 4-procentsregeln. Mm. Jag hittat till den på det viset. Så att egentligen då slutklämmen blir ju att det här är ingen helig graal. Att 25 gånger årsbudgetar är nödvändigtvis den bästa vägen, utan man får ju helt enkelt kolla sig fram. Hur extravagant livsstil vill jag ha? Eller om jag nu lever ännu mer sparsamt? Sparsam, så kanske man har en mindre... årsbudget eller slösaktig. Ja. Och även om man kan leva på sitt kapital kanske man inte slutar jobba helt eller slutar tjäna pengar helt. De flesta drar väl in lite mer än garantipension åtminstone under återstoden av livet. Så att ja. Då kan man ju Kosta på sig mer helt enkelt. Eller öka sannolikheten för att kapital ska räcka. Ja. Bra och egentligen summa summarum är ju att räkna på. Vad är dina årskostnader? Och sen nu då? Hur många gånger det där behöver du ha för att kunna leva på ditt kapital? Och Det beror ju på hur mycket förväntad avkastning. Men det fina med 4 regeln är ju att den är ganska lågt räknad. Du bör få mer än 4 i avkastning efter inflationen. Ja, sannolikhetshalterna varierar beroende på hur, hur tryggt man placerar, men grovt uppskattat av mig med 95 sannolikhet så klarar man sig. Ja, Grymt! Stort tack Marcus för att du kunde komma hit och tack till dig som har tittat. Påminner, prenumerera gärna på Youtube kanalen så får du upp alla klipp som vi producerar med alla gäster och utbildningar. Och sen släng gärna in en kommentar. Använder du själv 4 regeln eller själv räknar på hur mycket pengar du behöver för att leva på kapitalet i framtiden? Det är alltid lite intressant att se, så kasta in en kommentar här nedan. Jag tror att vi säger tack för oss. Ses vi framöver?